Nu lämnar vi parenteserna för ett ögonblick och så går vi in på andra grads funktioner. Och vi ska rita en andra grads funktion. En andra grads funktion ser ut så här, det vill säga den har ett x som är upphöjt till 2, eller kan ju vara någonting annat än x, men för det mesta är det ju x upphöjt till 2. Så det här, det upphöjda säger ju graden. Det här är en första grads. Funktion. Och hur de ser ut? De ser ut som raka linjer som går ändra så eller så på något sätt. De kan vara vinklade lite olika. Men frågan är ju hur ser en sån här ut? Så det är det vi ska börja med nu. Då finns det hjälpmedel. Till exempel någonting som heter GeoGebra som ni kan ladda ner en app för. Eller Desmos, där man kan rita upp det. Men det vi ska göra nu är att göra det för hand med hjälp av en värdetabell. Och ni använder lite grann av värdetabeller i ettan också. Så det hoppas att ni känner igen lite grann. Vi ska ta den enklaste andra gradsfunktionen. Fx är lika med x upphöjt till 2. Och så ska vi göra värdetabell på det. Och sen rita in grafen i koordinatsystemet. X-termerna eller talen som ska in på x i den kolumnen, det kan man välja som man vill egentligen. Jag vill att man ska alltid välja 5 stycken åtminstone så att man får en rejäl kurva. Sen vet jag lite tips som ni ska få veta så småningom hur man väljer de här. Nu tog jag 0 i mitten därför att jag vet att det blir jättebra för just den här kurvan. Men tillbaka till det senare. Nu sätter vi in de här talen i funktionen och sen får fram ett y. Så här till exempel så kommer vi att få, vi sätter in minus 2 istället för x här. Så då ser det ut så där. Minus 2 upphöjt till 2 istället för x upphöjt till 2. Och minus 2 upphöjt till 2, det är minus 2 gånger minus 2. Och det blir alltså 4. Vi gör likadant med minus 1. Minus 1 upphöjt till 2. Minus 1 gånger minus 1 blir 1. Vi gör samma sak med 0. 0 upphöjt till 2. 0 gånger 0 är 0. Vi gör det med 1. 1 upphöjt till 2. Det är 1. Och 2 upphöjt till 2. 2 gånger 2 är 4. Så nu har vi de talpar som ska in. X minus 2 är ju lika med 4. Då går vi till koordinatsystemet. X var minus 2, då går vi dit, y var 4 och då går vi upp dit och så sätter vi en prick där. Vi har x minus 1, y 1. Från origo i mitten så går vi till minus 1 på x och till 1 på y. Och så sätter vi en prick. Vi har 0,0. Ingenting till höger eller vänster och ingenting upp eller ner utan vi sätter en prick precis i mitten. X lika med 1, y lika med 1. Ett steg till höger eftersom x var 1. Ett steg upp eftersom y var 1. Och 2,4. Två steg till höger eftersom x var 2. Fyra steg upp eftersom y var 4. Nu kan vi rita kurvan. Nu kommer det bli som det blir eftersom jag ritar för hand. Men någonting sånt där. Och så vänder den och så går den upp igen. Och så här i någon form ser andra gradsfunktioner alltid ut som ändra en mun kan man säga, glad mun, eller så kan de vara åt andra hållet som en ledsen mun. Så det är utseendet på en andra gradsfunktion. Vi ska kolla lite grann på vad de här olika delarna i en andra gradsfunktion säger om hur grafen ser ut om man ritar upp den här funktionen. Och då är det så att vi tar en sak i taget. Tecknet framför här. Det säger någonting om vilket håll den är, om den är glad eller ledsen mun.
Och då är det så att om det är minus, då är det en ledsen mun. Är det ett plus eller är ingenting då? För då är det ju ett plus. Då är det en glad mun. Sen har vi en siffra där. Eller vi kanske ska göra så här istället. Skriva ju högre. Och då är det, för då är det så att ju högre siffran är där. Ju högre den här siffran är, desto spetsigare blir den. Som jag skriver så här, hög siffra. Då är den väldigt spetsig så här. Och låg siffra. Alltså det är hög siffra, både högt minus eller högt plus. Gör att det blir så där. Är det en väldigt låg siffra, då blir den väldigt utdragen, väldigt platt den där. Så det är den första termen, det som har med x2 att göra. Sen den här termen, den säger någonting om hur den är flyttad i sidled. Och då är det lite knepigt här, därför att om det är ett minus här framför och det är ett plus där, då är den flyttad till höger kurvan. Det vill säga att den ser ut så här. Till exempel att den är flyttad så. Då ligger den ju till höger om mitten, till höger om y-axeln. Så är det minus där framför, då gäller det där tecknet. Plus åt höger, minus åt vänster. Men är det inte något minus där, då blir det tvärtom. Så då blir den flyttad, skulle det stått ett plus där och ett plus där, då skulle den vara flyttad åt andra håll. Då skulle den ligga så där någonting. Så det var den. Och så sen har vi den sista siffran. Och det är vart den skär y-axeln. Så den här minus 4. Den skulle skära y-axeln här nere. Så om vi ska skissa hela den här nu, då vet vi att den skär vid minus 4. Vi säger att det är där. Vi vet att den är flyttad till höger på något sätt. Och vi vet att det är en ledsen mun. Så den här kommer ju att gå genom här och så var en ledsen mun så här någonting. Men jag bara skissar den. Den kan vara så. Till exempel. Så det är de grejerna som bestämmer någonting om hur den ser ut, funktionen, när vi ritar upp den.